leksak. God morgon allihopa! Nej. Klockan är 10:06. Det blir ingen vlogg idag. Men stäng inte av. För att vi har nu bestämt oss. Att vi ska köpa en hamster. Till hej. Vi har bestämt oss för det. Jag känner att nu gör vi det. Och så får Robin ta hand om den sen. Nej, men vi har bestämt oss för att köpa en hamster till Hailey. Det blir ingen vlogg idag för att barnen åkte till farmor och farfar. Tydligen så är vi världens tråkigaste människor umgås med. Och farmor och farfar är världens roligaste människor umgås med. Så de åkte dit. Men jag var till stallet i morse. Jag var där 9:30 till 10:30. Det kändes som jag aldrig kom därifrån. Jag red. Det var alldeles för fort. Jag red. Och jag fixade för Shaggy, jag longerade Shaggy. Och jag fixade och donade. Det snöar inte. Och hade verkligen fullt upp. Och Robin, han kom förbi. Och sen åkte han och barnen upp till Uddevalla. Och sen så bara... Först hade vi en gosig morgon här hemma. Ja, ni hade ju det. Jag var ju uppe och snurrt. Jag har inte druckit kaffe än idag. Åh, kan vi inte göra det på vägen när vi åker sen då? Och så åkte vi till dig. Ja. Och sen fick vi inte lov att vara med. Så vi fick åka hem. Mm. Och så fick vi åka till farmor och farfar. Ja. Och så fick vi köpa en present till Lillan. Lillan har fyllt 25. Och sen så fick vi åka till jobbet en stund. Ja. Träffa några gubbar. Ja. Och sen så fick vi åka till en affär och köpa flickkartonger. 4 stycken. Och sen så, ja. Sen så fick vi köpa korv. Köpa korv till mig och dig. Nej, men problemet var så här att vi vloggar ju varje dag och idag sket i sig. Hands up. Men då tänker jag så här. Att jag ska svara på lite frågor som har kommit upp. Och sen önskar jag alla ni som kan någonting om hamstrar, please tell us vad man ska tänka på. Och inte bara så här otrevliga saker nu, utan att positiva saker om hamstrar. Vi fick, när Hilly lånade hamster fick vi hela 184 kommentarer om det. Så det är superkul. Fortsätt peppa in med kommentarer, vad ska man tänka på och sådär. Men Robin... Men här är en fråga från Hanna Björklund. Dagens fråga. Hur mycket kostar det per månad att äga en häst? Individuellt. Det är jätteindividuellt. Vi står i ett stall där vi har full service. Det vi gör då är ju mockar och gör ordning mat. Men annars allt annat sköts med in- och utsläpp. Vi har tillgång till manege. Vi har tillgång till väldigt duktiga tränare. Vi har också allt hö ingår. Vi har en butik på gården där vi köper ett kraftfoder. Allting, alltså alla faciliteter är väldigt, väldigt lyxiga där vi står. Och då kostar det lite mer. Men har man till exempel ett eget stall, man kanske har en egen gård där man kan ta hö själv, så kan man ju såklart få ner kostnaden jättemycket. Jag gillar inte att prata pengar, det kommer jag inte göra här nu heller, men det kostar att ha häst. Det kostar ju rätt mycket att ha en gård. Ja, det gör det. Men jag tror att man kan få ner kostnaderna på ett helt annat sätt. Här betalar vi för alla tjänster. Där kanske man... Det är dyrt oavsett. Vad är det? Jonsson ska upptära. Vart då? Det är Simborgs arena. Så är det. Det är ganska så dyrt. Dagens fråga från Girl Power är... Hon skriver så här, eller jag tror det i alla fall att det är en hon. Kommer ni vlogga när ni åker utomlands? Älskar er kanal. Of course. Och vi försöker ju alltid att ligga, nu ligger vi inte i fas. För att igår gjorde vi ett jobb för ett företag. Och därför ligger vi ofas. Annars brukar vi göra en vlogg ena dagen. Och så publiceras den andra dagen. Men idag ligger vi i ofas. Och då blir det en sån här video. Jag hoppas att ni kan tumma upp den då. Älskar er om ni gör det. Men vi kommer vlogga, vi vloggar hela tiden. Dvärghamster är också algivan. Jag förut Robin. Han höll ju på att trycka på det här att han inte tålde den här lilla hamstern. Det kan man göra. Är det med en grej, eller? Så det är superbra. Nu ska vi se här om dagens fråga. Vad skulle ni skaffa för husdjur? Hund eller katt? Ska vi säga på 3? Hund eller katt? Okej. 1, 2. Hund! Men jag hann ju inte säga 3. Jag trodde fan du skulle bli ihjäl där ute. Hund. Och ni kollar på min Instagram, Fru Reinholdt, så har jag lagt upp en bild på våran gamla hund. Ska ni på skidsemester i år från Agnes Karlsson? Ja, vi åker nästa vecka! Vi måste kolla upp det här med skidor och så, Robin, och pjäxor och... Jag börjar tänka på det idag. Ja, jag har tänkt på det. Räknar vad det är bra? Nej. Vi kan ni göra sen kolla. Jag tänker inte kolla när du slår ihjäl dig. Mer frågor. Åh! Vänta nu. Dagens fråga från Herbie B.
Vart någonstans i Mallorca tror jag hon frågar vart vi ska. Vi ska till Alcudia. Jag och min bästis kollar på er varje gång vi är. Hjärta, hjärta, hjärta. Vi ska inte till Mabis. Nej, alltså våran är ju i Malaga. Och det är inte riktigt samma sak. Oh, shit alltså. Är du ur nu? Ska du göra det? Jag har snurrat andra hållet, jag snurrar upp det. Men snälla, peppra på med frågor eller kommentarer kring vad man ska tänka på när man har en hamster och vad allt som är med hamster att göra. Och berätta gärna om ni har en hamster och vad den heter, hur gammal den är och långa vad ni gillar hamster. Att göra med hamstern, tänkte jag säga. Jag vill gå ut igår med våran. Dagens fråga från Rebecca Lennarsson. Vad tycker Chloe om hamstern? Och ska hon få en häst om hon ska börja rida så att de har en var? Eller? Jag tror vi måste köpa två hamster. Älskar er, ni är bäst. Nej, jag tror det räcker med en hamster. Jag tror att de kan samsas om den. Hey, Chloe kommer inte att få en egen häst som hon är två, hon fyller snart tre. Hej, du fyller tre. Ja, men de kan sansa som Shaggy. Det är inte så att han rids sönder direkt. Och när det kommer den tiden när Hailey är för stor, då kommer vi köpa en ny häst till henne så får Chloe ta världens bästa Shaggy. Jag tycker det är lite orättvist, ja. Dagens fråga, när gifte vi oss? Första gången, 19 augusti 1967. Nej, 2011. Och andra gången gifte vi oss 19 augusti 2017. Och nästa gång gifte vi oss? 2023. 19 augusti 2023! Ja. Dagens fråga, hur länge har ni varit tillsammans? Oj, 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 oj. Sen 2008, så vi har haft 10 år i år. Och innan det då? Vi känt varandra i 16 typ. Sen 2003. 4. Ja, det är ju typ 16 år. Det är länge. Nej men så här är det. Jättekul att ni kollar på oss varje dag. Ni får jättegärna tumma upp alla videor som ni kikar på. Berätta också gärna vilka videor ni tycker bäst om, för det tycker vi är jätteintressant. Missa inte heller att TubeCon numera heter Hey You. Och det hade varit jättekul om ni gick in och kommenterade att ni gärna vill se oss under vårens alla event, om vi kan och vi är hemma och sådär. Robin, sluta. För att vi vill ju komma ut och träffa er mer än något annat. Jag tror batterierna till slut. My god. Ja, så här, det var ju en som vann. Här var en fråga som angående vem kan ni se vem som har vunnit en dag på Liseberg med på Tradera? Ja, det kan vi. Vi väntar bara på, för att det sköter Musikhjälpen och de väntar på att hon ska betala, hon som har vunnit, så att vi kan planera priset. Och de har inte betalt än, tror jag. Så att ja. In och betala, skänk pengar. Nu ska vi snart åka också, för Robin ska iväg och klippa sig och jag ska åka med. Så att vi har lite brådis. Här är en för dagens fråga från Lea Andersson. Och hon frågar så här: har ni funderat på att skaffa fler barn? Och i så fall, vad vill ni att det ska heta? Alltså jag drömde ju en liten dröm. För mig var det en mardröm, för det är för att jag inte vill ha fler barn. Men då var det så här att, då, alltså jag ska testa en sak bara. Vi har den. Så. Jag drömde en dröm att jag var gravid och att jag fick tvillingar. Ungefär så kändes det. Vi är väldigt klara med barn, känner jag spontant. Väldigt klara. Alltså den där är ju livsfarlig, har den gjort på det viset. Ja, stänger av sig som en nu. Vad tvärdog. Ja. Tänk om jag inte har varit så jävla snabb i benen. Här är en fråga från Tindra och Alice. Dagens fråga. Tycker ni att det är jobbigt att höra era röster inspelade? Älskar er? Nej, alltså jag är så van vid att höra mig själv. Jag älskar verkligen min röst. Du gör det, va? Jag är jättevan numera med att höra mig själv. Så att jag har inte så ont av det. Jag har till och med funderat på att söka till Idol. Ja, det tycker jag. Här är sista frågan. Och det här är en väldigt bra fråga från Jennifer Gröndahl. Brukar ni alltid kolla med alla som är med i era vloggar om det är okej för dem att synas på YouTube, exempelvis Haleys kompisar? Inga illa menat, bara nyfiken. Älskar er och er kanal. Vi frågar alltid. Och vi är väldigt noga med att faktiskt inte ha med så många kompisar. Det kan man inte tro nu när Lilla varit med mycket, men vi är väldigt, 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 väldigt noga med det, för vi tycker att jag måste bara kissa. Vi har gjort det här valet att hänga på YouTube, och det är ju inte alla som vill, och det får man acceptera.
Men nu måste vi åka och jag hoppas att ni uppskattar den här videon. Snälla nu, peppra på med hamsterkommentarer. Berätta om era hamstrar, era favoritdjur eller vad ni tycker om. Så ses vi imorgon igen med en ny vlogg. Och innan dess, puss på er. Det var så här manuell inställning som jag hade, prova att ändra det nu och se om det blir bättre. Tack och hej löpastej. I love you. The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has